Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop. Mår ni bra eller? Ja. Jag vet. Ja. Jag vet inte det. Vadå, jag vet, det var en tuff helg. På många plan. Kan du inte berätta om denna succé, skrattstock, årligen 10-årsjubileerande skrattstock. 30 komiker på 8 timmar i utomhusmiljö. Ja. Nej, det var, vi körde ju lördags och jag ringde Janne Westerlund som är arrangör tidigt på morgonen och sa, kör vi? Kan vi ställa in eller vad gör vi? Ja. För att fredagen var ju väldigt uselt vädermässigt. Mm. Det regnade hela fredagen. Mm. Men det var åtminstone 10 grader. Ja. Varmt. På lördagen kröp temperaturen neråt. Så att på lördagen var det ju 5... När jag vaknade vid 9 där, 4 grader i Nacka. 4 grader och det pissade ner. Ja. Det bara vräkte ner regn. Och det stormade samt. Det var ju liksom allt på en gång. Och man bara, det här är ju inte sant. Kontrasternas kontrast. Själv gick jag i en powerwalk ungefär 8:45 i ett soligt Göteborg. Ja, du ser. Det är solika. Det var klarblå himmel. Ja, på lördagen. Nej, det var det inte här. Så hur gick det? Nej, och sen regnade det ju. Jag åkte dit, så jag var där en timme innan invigningen. Invigningen är 12. Då var det 3 pers i publiken. Som satt i så här, du vet, så här, sydväster, parasoller, på så här brassestolar, i regnkläder, regns, och bara, och de frös, och det blåste, och det var så kallt. Var det några du kände igen, och så här typiska fans? Skrattstock-fans. Ah, okay. I och med att vi har varit på i 10 år och kört det där, så är det många... Många har ju varit där och njutit av detta spektakel. Men det gick inte att njuta. Och sen vid invigningen kanske det var 40... I publiken? Ja, men det är ändå, det är ändå bra. Det är ändå publik. Ja, det är publik. Ja, det kunde ju varit ingen. Ja, ja. Och sen höll det så där mellan 40-60, kröp upp till 100 ett tag mitt på dagen, sjönk snabbt när folk började frysa. Och man bara tänkte, det borde ju sluta någon gång. Ja. Det kan inte regna hela dagen. Jo, det kunde det. Det kunde regna hela dagen. Men gick komikerna upp och körde sina akter fullt ut och levererade och hade kul, eller var det bara som ett stort skämt? Ja, men folk gick upp och körde, men det var ju liksom så här, bara, det här är inte, alltså alla stod, det var ju tak över scenen. Ja. Men det regnade ju ändå in, för det blåste ju vertikalt och det stormade till, och det, så var det ju massa helikoptrar, för Hillary Clinton var i stan, och det var Stockholm Marathon samtidigt. Ja. Vilket vi är vana vid, men då brukar det ändå vara varmt och skönt, man garva lite åt den helikoptern. Nu var det bara ännu mer irriterande. Ja. Det låter som att det var en fantastisk dag. Ja, väldigt. Och min tid, jag skulle ju vara lite arrangör. Jag var arrangör och konferencier, men sen skulle jag ju köra min stand-up act mellan 8 och 9 på kvällen. Ja. Och framåt 4-5 var ju alla så kalla och blöta, och så man bara, nej, det här går inte längre. Så till slut sa vi till alla, är det okej om vi bara kör av den här skiten nu? Vi röstar, vilka är för? Eller publiken bara, ja! Så hur gjorde ni då? Så då körde vi inga pauser. Vi bara, alla som var kvar fick bara köra. Vi bara körde ett pärlband, så vi var väl klara till 7. Ja, okej. Okay. Okay. Ja. Men du, nästa år kanske ni ska planera, dels ta en annan helg som inte krockar med Stockholm Marathon, tänkte jag. Det är väl, kan väl inte vara så begåvat? Ja, men det har alltid varit grejen, för det är så otroligt mycket folk att kolla på maraton. Ah. Men det är ganska långtråkigt att se de där människorna springa. Så, då kommer de till skrattstock. Smart. Bra, så det har varit, du tittar på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion.